Ja, ja. Okej, krytt direkt. Jag med. Men det är jag van med. Det är inte så bra att du skriver över kvicken dock, Bofika. För din är sämre än vad Amit är. Nej, men de stackar ju. Nej, de stackar inte. Din skriver över hennes. Jag tryckte de stackade. Det gör de inte. Nej, Regions gör det, men inte... Oops. Kids. Men om du inte vill ha mina sköldar så... Det är lugnt. Ta bort dem bara. Är bokstäver nu första då? Hackmorn sen. Nu är det bara en väldigt god tid. Skulle bara kolla hur det var här borta. Såg det bra ut? Ja. Inspektera bokstaven där så att den var rätt. Vad syns det här? Bort ifrån hitboxen efteråt. Och sen spin och shaker. Onyx så står vi innanför, vanligt så springer vi ut. Innanför. Heal spin och sen är det cover och tankbuster. Det är bokstäver. Offej. Men va? Vi ser om det är ett swap eller inte. Jag har ingen swift. Nej, det är inte. Jag fortsätter tanka. Tack för den, Pia. You're welcome. Tankbuster får du nästan nu då. En spin och sen är det Northern Cross. Står kvar innanför. Utanför hitboxen nu då. Akta isen bara. Ja. Alltså inte ut så långt Ami. Vi ska ju kanske in eller så. Så du tänker på det. Ja, in. Sover. Två attacker nu då. Två sekunder tryck attack. 40 sekunder till mana igen. Åh, där var den. Där är den där. Aj. Tänkte säga, det är lugnt. Jag kan mana-shifta, men...
kan jag inte. Bara se ett nu då. Kolla så att ni byter med Luna sen när ni får den första röda. Provokat. Försöket. Sevan va? Jag har 7. What? Marcus kör limit breaken sen då. Nästa person efter Marcus står kvar och väntar så ska jag ta den. Mellan D och A. Mellan D och A där uppe. Rädd på att gå ut sen. Ut. What? Ja, jag med. Yes. Tackar jag på typ diet eller någonting då? Ja. Diet. Ni som vill och kan. Då går vi lite norrut. Akta exoflare som det är. Och söderut bara. Och akta exoflare, sen ställer du på en rad där det redan har smält. Du inte får... Perfekt. Ja, Luna tar över nu då. Mm. Tankbuster första. Och efter den så är det Ackmorn då. Efter tankbusten stackar vi upp på C och vingar och sköldar. Kommer. Det gör vi som vanligt. Tankhealer sprider sig runt på sen range lite söderut. Mm, jag med. En snurr toppar upp alla, så är det snurr och tankbuster. Det är hörn eller bokstäver efter tankbusten. Bra med fejnten där också. Jag sparar min... Det är bokstäver. Aj, tänkte jag på. Jag tar över. Så. Exoflare och is nu, så har ni isen, går bort med den. Tackar på A1, och sen går vi till tvåan. Gå till tvåan. Och bara kvar helt stilla. P så fort som möjligt sen. Fortsätt så stilla då. Klara. Positionen nu lite lätt och akta isen så den inte växer in i. Det var det blir för spin. Det är shakers. Så positioner och innanför hitboxen för det är is på marken denna gången. Positioner innanför hitboxen. Är den vanlig då åker vi ut, rakt ut, annars stannar vi kvar innanför. Rakt ut, hörni, rakt ut. Akta det som kommer er under er nu. Åk ordentligt nu så att ni inte åker in i en annan persons. Akrai, och sen är det tankbuster. Jag hågar denna tankbuster som kommer. Så bara toppa upp efteråt. Det är spin och sen tankbuster. Så jävla dålig runda för mig. Det är hörn eller bokstäver efter, men det är tankbuster först på det nästa. Hörn och bokstäver efter nästa spin. Bokstäver.
ett tankbyte och så är det Exoflare. Jag håller på att göra is nu och Exoflaren. Bara DPSa honom, DPSa honom. Akta Exoflare och DPSa, behöver inte bry oss om att... Ja, nice. Sjukt bra, första försöket. Kill one shot liksom. Jag behöver inte